precis som ni var inne på i studion. Det var ju lite av himmel och helvete här vi har fått uppleva under de här första VM-dagarna. Och så en skön revansch idag för Sverige och för Maja. Vad tänkte du under sprintstafetten idag, Mattias? Jag har känt väldigt bra hela dagen och det har känts som att de har koll på läget. Men det var ändå lite mer dramatik än jag hade räknat med. Jag trodde att de faktiskt skulle vinna överlägset. Så att det blev lite mer spännande än jag tänkt mig. Men det är så skönare att de vinner. Ja, du var ju säker på guld hela dagen och även innan den här dagen också. Lite orolig han du blir. Ja, lite grann. Men jag trodde att faktiskt att Stina skulle kunna gå loss på sin sista sträcka och ge Maja ett stort stort försprång. Nu var det inte så, men Maja var iskallad och löste uppgiften på bästa tänkbara sätt. Och Maja Dahlqvist, som ju faktiskt är VM-debutant, det har vi inte snackat så mycket om. Hon har kommit lite i skymundan just där av i debutantskapet i Frida Karlssons juniorens skugga. Men hon har ju imponerat stort den här säsongen, klivit upp på pallen flera gånger i världscupen. Vad är det som gör att hon har blommat ut totalt just nu?